Hej och välkommen tillbaka till mig på GOV Marketing. Willis heter jag. Vi håller på lite grann med FreeCAD, jobbar lite i det programmet med att titta på lite olika funktioner, hur man kan ladda in bilder, hur man tar fram produkter, hur man så att säga kan, lite tricks hur man jobbar. Det har hänt lite grann sedan senaste programmet. Jag har laddat in en ny version utav FreeCAD som heter 1.0.0 som jag tänkte visa lite grann. Det är inga större förändringar i programmet. Man har löst vissa problem som har funnits tidigare, som någonting som heter topologiska namnproblem exempelvis. Det har man då löst i den nya versionen. Jag ska visa ett exempel på vad jag menar. Jag ska inte gå in på det nu, men jag tänker ta det när vi startar själva programmet. Sen ska vi titta lite grann på de nya finesserna som har kommit när det gäller ritprogrammet. Man har lagt till lite funktioner som underlättar när du då ska skissa i FreeCAD. Jag vill också passa på att tacka så mycket för de fina positiva input jag får på våran kanal och även då i mail. Tackar så jättemycket. Kul att jag får sån respons på de här filmerna på svenska. Och orsaken återigen varför jag gör det här, det är för att mycket finns på engelska. Jätteduktiga killar. De är ju ingenjörer många av dem, vilket jag inte är. Man jobbar i det här programmet, så att säga själva FreeCAD i sin egen verksamhet i produktion. Så de är duktiga där ute. Och det går fort när de pratar på engelska. Och jag tycker att jag hänger med hyfsat. Men det finns de där ute som kanske inte hänger med. Och då fick jag idén att ta fram det här på svenska istället. Så man kan i lugn och ro jobba med det här. Sen vill jag slå ett slag lite grann för 3D-printing. Jag kommer också framöver sen att jobba lite grann med gravering. Jag håller också på med gravering. Gravera glas, trä och så vidare. Så det ska jag också börja med så smått. Men just nu håller jag på med mitt lilla garage där ute och gör i ordning en workshop så jag kan visa lite utifrån min lilla verkstad där ute hur jag jobbar. Men vi ska börja med nu och titta lite grann på hur man tar ner den nya versionen i FreeCAD 1.0.0. Välkomna! Jag lovade att gå igenom lite grann hur man tar ner den nya versionen, och där finns det 2 olika sätt. Vi börjar med att skriva in FreeCAD och går in på deras hemsida här. Och då är det så att antingen så tar du ner den versionen som finns just nu under download, och den ligger här, och det är väl den du har lagt ner förmodar jag, som är 0.21.2 som är den senaste stabila versionen. Om man scrollar ner lite grann här så har vi en som ligger här nere, Download and Try 1.0, och det är då en version som är exe-fil, vilket gör att du kan ladda in den på datorn och sen ta bort den om man vill det. Sen finns det ett sätt till som är lite mer omständigt. Man går in på community här. Man går in på GitHubs hemsida. Och här har vi då FreeCADs, där man då håller på att jobba med FreeCAD kan man säga. Man gör en så kallad weekly build. Man jobbar ju ständigt med att förbättra FreeCAD. Och tittar man på installing här så ser man för development releases visit the weekly build page här. Om man klickar på den så har vi alla de här senaste uppdateringarna. Om vi tittar nu på Windows här nere exempelvis, den här, så är det 5 timmar som man senast som man gjorde om den och förbättrade. Och däremot så är det en 7-zip-fil. Så om du laddar ner den här så behöver du installera 7-zip som är ett upppackningsprogram.
Och då när du har fått in den här på din dator så går du in på hämtade filer och sen väljer du att packa upp den här, och då packar man upp det i en separat mapp. Och när den sen är upppackad så kan du klicka på den mappen, och där finns det en liten mapp som heter bin. Om man dubbelklickar på den och scrollar neråt så hittar du en ikon, alltså FreeCAD-ikon. Och klickar man då på den så öppnar programmet. Men det är alltså inte installerat på datorn, utan det ligger på en mapp, kan man säga, på datorn istället. Så man kan öppna och sen kan man ta bort den där mappen om man vill. Men som sagt, jag har valt den här XC-filen och den är helt okej att jobba med. Fördelen med den är att du kan gå in sen i inställningar under kontrollpanelen, program och funktioner, och så kan man då ta bort den om man inte vill ha den. Så kommer du till den här sidan först. Välkommen till FreeCAD. Och det fyller du i då. Här är det finns redan ifyllt om du har laddat ner den på en svensk sida. Så står det svenska här, språket. Det står enhetssystem och vilken typ av mus du använder. Du kan så ha en touchpad på en laptop. Jag använder Blender. Här ska inte jag gå in. Här kan du testa själv vilket som passar dig bäst. Och då klickar jag i Blender och så klickar jag på färdig. Då kommer du till den här sidan där du då kan få några hjälpfiler att starta med. Du kan öppna en befintlig fil som du har jobbat med. Det finns en som heter Assembly där man då bygger ihop ett bord med stol och ben och sådär. Och sen finns det Draft som vi också kommer att jobba med. Den här har jag inte jobbat med, som är arkitektur. Och så har du en tom fil här borta. Så vi klickar på tom fil. Och då är vi tillbaka in i programmet som ni känner igen. Den här sidan känner ni säkert igen. Däremot har det kommit lite nya funktioner. Man har lagt en hel del under dropplistor så här istället. För att lägga dem på rad här uppe. Vi ska fortsätta titta lite grann på nästa verktyg som är den här sträcklinjen eller linje. Och då ser vi här att det kommer upp en liten information direkt. Vi ska ta och släcka Origin där så. Här ser vi att direkt så kommer en hjälpinformation där du kan ställa var du vill att den ska vara placerad. Och vill du inte använda dem så klickar du bara så där. Du får 2 stycken nya informationer och val. Dels längden här och vinkeln. Om jag nu vet att jag vill ha den här på 30 så trycker jag på 30 och enter. Och sen vill jag ha vinkeln 45 grader. Enter. Då ser vi att vi har placerat den. Men däremot är den inte låst. Om jag däremot väljer samma sak och så vill jag ha den, ni ser från vänster sida så är det minus. Och horisontellt, eller förlåt, vertikalt så blir det plus. Här nere blir det vertikalt minus. Och här borta är det horisontellt plus. Det är därför ni har minustecken framför. Så om jag nu vill lägga den här exempelvis och så lägger jag 10 där. Och så vill jag ha 10 där också. Enter. Då ser ni, då har jag placerat första punkten och låst den. Och sen har jag nästa som jag vill ha 30. Och den sista vill jag ha 45 grader. Däremot är det låst. Nu kan jag inte göra så mycket åt den. Han är grön också som ni ser. Orsaken till att han är lite mörkare grön beror på att den här är inte åtgärdad. Så om jag tar bort den. Då ser ni, då blir den här ljusgrön, fully constrained som det heter.
så ska vi titta på ritverktygen då i första hand här. Och här har det kommit en del nyheter. För det första så ligger ju då också dropplistor som ni ser som har varit tidigare. Men däremot den stora finessen är M-knappen, alltså M på tangentbordet. Martin. Den fanns tidigare då i Polyline, som jag har visat då tidigare, där man då klickar en gång och så går man upp där man vill ha den, klickar en gång till och sen vill jag ha en båge här exempelvis. Och då ligger den redan i verktyget, så du använder M-knappen för att ändra. Så man klickar där och så en gång till, då får du den varianten. Och en gång till så får vi bågen. Och klickar man en gång till då ser vi här hur den då följer tangent rakt ner. Han fortsätter alltså inte på freehand. Men däremot kan du själv välja med M-knappen om du vill ha freehand. Så lägger jag mig där exempelvis och klickar en gång, 2 gånger. Där har jag freehand. Och så placerar jag den exempelvis där. Och sen vill jag ha en båge över dit. Lägger musen där och klickar på M 3 gånger så har jag en båge över dit. Sen kan man ju använda de här verktygen som vanligt med tangent. Så om man markerar de två, klickar på tangent här uppe, så ställer man in det. Däremot är den inte placerad på ritbordet än. Jag kan ta tangent där också. Det var M-knappen på Polyline. Jag ska visa en liten detalj innan jag fortsätter. Och det är det att om du nu känner att du vill inte ha den här informationen som kommer här. Du tycker att den är lite bökig och du känner att du inte behöver den. Så kan man välja att ta bort just den första informationen här. Och då går man upp på redigera, alternativ. Och så ser ni, det här har vi mycket vi kan ställa in. Men om vi går ner på skissare här, på sketcher. Så finns det här längst ner så står det position och dimension. Här kan du välja att ha dimension only. Så klickar man på den och klickar på apply. Okej. Och sen fortsätter vi med att ta nästa verktyg. Som är då cirkelbåge. Vi klickar på den och här borta har vi då som ni ser centrum och man kan välja 3 randpunkter. Och då ser ni, då är den första informationen borta om man tycker att det är lite stökigt. Och så väljer jag då att jag vill ha den där, klickar och då börjar man med radien ser ni, eftersom strecket börjar från centrum och ut. Och jag vill att den ska vara då 30 i radie. Och trycker enter. Där har jag valt nu radien. Och här kan jag ställa då vad jag vill ha nästa. Så men nu sätter den där på 90. Och enter. Då har jag valt att den ska börja vid 90. Och sen kan jag fortsätta ut där jag känner att jag vill ha den och så klickar man OK. Så där har ni radie 30 och den startar på vinkel 90 och sen placerar du den. Du kan ta bort den lilla markören längst ner och så kan man flytta den där man vill ha den. Ska vi titta på nästa som är då cirkel. Och klickar jag på cirkel då har vi läge M där också. Och då kan man välja mellan 2 stycken. Centrum och 3 randpunkt. Så väljer jag centrum här. Så får jag diametern direkt som jag kan fylla i. Och den vill jag ha 30. Enter. Men som sagt, inte placerad ännu på planen.
Och sen ska vi titta på 3-rand också. Trycker på M. 1, 2 och så vill jag ha den placerad där. Nu ska vi titta också innan jag går vidare med att visa lite mer verktyg här uppe, så ska vi titta lite på rektangel. Och den är lite, finns det ändå mer information under M. Så klickar jag där och så tittar vi här borta på höger sida. Så finns det en som heter, jag ska dra ut här lite grann så vi ser. Corner, vidd och höjd. Och så finns det centrumrektangeln med vidd och höjd. Sen finns det en ny som har kommit som är 3 corners och center 2 corners. Och sen kan man även markera att man vill ha en rundad också. Och det här är också ny när man klickar på frame. Men om vi börjar med vanlig corner, vidd och höjd. Här har vi där du kan ställa direkt hur mycket du vill ha. Så exempelvis 40 och 20. Och där har vi den markerad och klar. Men som sagt inte placerad. Vi fortsätter titta lite. Jag ska inte gå igenom allihopa. Här kan du prova själv lite grann. Trycker du på M så ser ni, då har vi centrum. Här har vi då 3 corners. 1, 2 och 3. Där du kan justera och ställa. Det jag ska visa nu är de här 2. Så vi börjar med rundad rektangel. Får vi den så där. Klickar en gång och sen kan du ändra de runda kanterna så där. Och nästa är då frame som är helt ny. Så där tar vi en frame. Och när du klickar en gång så får du en frame direkt. Och den kan du också göra med rundad rektangel. Så man bockar i båda två, de här 2. Och sen tar man rundad och markerar där. Och så kan man göra en till. Så de har kommit nytt. Effektiva små. Här kan du välja då avrunda direkt här uppe under rulllistan om man nu känner att man vill det. Man behöver inte arbeta med M-knappen. Ska vi titta lite grann på de här som är då hexagon, och vi tittar på slott och vi tittar på B-spline. Om vi väljer den här polygon så ser vi till höger. Där kan du fylla i själv hur många kanter du vill ha på den. Kan också gå upp här och fylla i några stycken. Men här kan du också välja fler om du vill. Så sätter jag exempelvis 13 här. Och så gör vi en. Så ser vi att då fick vi 13 stycken kanter på den där. Titta på nästa som är då slott. Den är inga större förändringar på. Den är likadan som den har varit tidigare. Det enda jag kan nämna, och då vi har ett litet verktyg här borta. Uppe till en liten grön ring. Och den aktiverar man den så ser man fortsättningen på cirkeln eller diametern här. Så kan man följa och se var den ligger. Så att om den här skulle vara aktiverad så beror det på att den här är tänd. Och så ska jag avsluta med att visa lite grann på vad som har hänt med B-spline. Tidigare när man jobbade i en B-spline så var det bara raka streck. Och när man tryckte OK då fick man se resultatet. Här har man lagt in resultatet på en gång. Så om jag markerar första, där har vi ett rakt streck. Det första vi har. Om jag klickar där och så fortsätter jag så ser vi resultatet på en gång. Hur det kommer att bli när det blir klart.
Här kan man också tända den här informationen så man ser hur linjerna går. Den där. Så man kan följa och se vad som händer alltså med B-spline. Informationslager som det kallas. Men det kan man släcka genom att markera där. Här har vi då samma verktyg som vi har haft tidigare där du kan fylla i flera sådana här kontrollpunkter. Så markera den och så klickar man exempelvis på den här Insert Not. Så ser ni hur det följer med en liten prick. Och då vill jag lägga en där. Tidigare så var det avslutat när man klickade på en. Nu kan man lägga dit fler tills man känner sig nöjd. Högerklicka och då har vi fått flera kontrollpunkter. Och sen har vi då en till som är B-spline by Knots. Och den är lite mer, den följer lite mer kraftigare runt så här. Den är lite mer, kan du styra lite mer än den andra. Så det är de jag tänkte jag skulle gå igenom. Vi ska fortsätta sen lite längre fram med klippverktygen. Vi ska titta lite grann på dimensionerna, hur man kommer lite nya tankar där också. Så ska jag avsluta med att visa det jag pratade om i början. Det här med att man har de här topologiska problemen som de har löst då i FreeCAD 1.0.0. Jag tänker visa 2 exempel där så ni ser ungefär vad jag menar. Så hoppas ni har varit nöjda med den här genomgången och som sagt, jag visar snabbt 2 alternativ. Och för att visa det här med topologiska namnproblem så ska jag ta en liten skiss bara. Vi öppnar ett nytt dokument, kropp och en skiss. Vi gör den i XY-planet. Och så ska jag bara göra en enkel rektangel sådär och trycka på close. Vi tar och paddar upp den lite grann. Vi lägger en till skiss där. Och vi kan lägga den här borta så lägger vi undan den lite sådär. Och sen paddar vi upp den också. Sen lägger vi en skiss till uppe på här. Och då kan vi ta en sån här slott som det heter. Close. Och så paddar vi upp den. Här har jag nu byggt 3 stycken detaljer på varandra. Sen kommer jag på att jag vill ändra skiss nummer 1. Jag vill ha ett hål här. Alternativet då man kan göra det är att man skapar en skiss och klipper ut. Men för att visa det här lilla felet som blir. Här har vi de 3. Det är plattan, den lilla rektangeln och slott. Om jag går in på den här stora rektangeln och dubbelklickar på sketchen så har vi den där. Och jag känner att redan från början så skulle jag haft ett hål här. Så jag gör ett litet hål där. Och trycker på close. Och då ser man att det kollapsar själva bygget. Och det har att göra med att varje face har en siffra 1, 2, 3 och så vidare. Och det gör det att när man bygger då på face nummer 6 här exempelvis och skapar någonting nytt så byter det här facet siffra. Och det kanske blir det som kommer efteråt. Så det här kan vara 6an exempelvis. Så det här kan vara 7an. Och då gör det i och med att det ligger detaljer på 7an så kollapsar det och läggs. Det kan hamna var som helst egentligen. Nu ska vi gå in och göra samma sak i den senare versionen. Så där, då går vi in och öppnar en ny fil. Vi gör likadant, kropp och en skiss. XY-planet. Och vi fortsätter ju likadant. Vi lägger en rektangel. Och trycker close. Vi tar och paddar upp den.
Vi lägger en ny skess där. Så vi får lika. Vi kan ta en hexagon bara för att det ska vara lite annorlunda. Trycker close. Vi lyfter upp den lite grann. Och vi lägger en till uppe på där. Och då tar vi en slott. Jag ska släcka ner den så. Trycker close. Och så paddar vi upp den. Där har vi nu likadant. Vi har byggt 3 detaljer. Och så kommer jag på att jag vill ändra. Vi går in på pad, den första. Och så gör vi likadant där. Vi kan ta en detalj till här. Så. Trycker på close. Och där ser vi. Han är intakt hela bygget. Så att säga. Så här har man löst det i den senare versionen. Så att man inte får de här topologiska namnproblemen. Och då får jag hoppas att ni har varit nöjda med den här genomgången med ritverktygen och hur man installerar FreeCAD 1.0.0. Så ska vi fortsätta i nästa avsnitt med att titta på de här dimensionverktygen. Så tack för mig och välkommen tillbaka. Hej!